Ja, god morgon på dig, Conny. God morgon, Carl. Ja, har du fint väder? Ja, definiera fint. Det regnar ute i alla fall. Nej, okej, då så. Det gör det inte. Ja. Men det är äckelvarmt. Det är, är det det? Jävla. Ja, och vi har 17-18 grader och det är fan bara vattenånga i luften. Jaha. Ja, där ser man. Mm. Så kan det gå. Ja. Ja, mm. Det verkar dra ihop sig igen. Alltså. Och mer och mer och mer och mer. Det blir bara värre på något vis alltså. Påminner en hel del faktiskt nu om naturen i sig här nere. För nu börjar hösten komma och den ser ut att bli väldigt färggrann i år. Tack vare att det är så fuktigt, va. Det är det riktiga fyrverkerier här nu. Ja, men det kan nog bli det faktiskt. Mm. Det kan man nog säga. Mm. Ja. Och allt fler förstår att det är rätt viktigt att ha en problemformulering värd namnet. Tack och lov. Det är ju skönt att det är så. Ja, det är det. Ja. Det är bortom ord skönt. Ja. Mm. Men alla kan inte riktigt ge fan i att hålla på som det lägre graden av medvetenhet enligt Madame Roosevelt en gång i tiden. Ja, vi har ju de där tre, va? Det är ju personer, skeenden och idéer. Mm. Mm. Olika personer pratar om olika saker. Olika storlekar på sinnet pratar om olika saker. Ja, men så, ja. Samtidigt med det sagt, vad fan ska man säga? Vi alla människor, ingen av oss är fullkomliga. Nej, så är det också. Och den största och egentligen enda fienden vi har. I oss själva. Ja. I oss själva. Ja. Mm. Och varför gör man det här? Varför är man med i det här folkbildningsprojektet? Vad är det man gör egentligen, tycker du? En jävla bra fråga att ställa sig. Det bör alla. Vad är det jag vill med det jag gör här? Mm. Försöker jag glänsa själv? Eller försöker jag sprida information? Bara? Alltså jag har inga svar på, eller jag har svar på de här frågorna. För mig själv, men inte för andra. Nej, men lite så. Mm. Och det har man väl ingen skyldighet att redovisa för andra. Men man kan ju ta exempel då. Att jag fick den frågan för länge sedan vad jag höll på med det här för. Och jag sa som det var helt enkelt att det gjorde jag för barnens skull. Mm. Och det var ju inte på något sätt så att jag inte hade informerat barnen om det här och satt prägel på dem i det avseendet. Det har jag gjort. Så det var ingenting. Det kan jag intyga att du har gjort. Ja. Ja. Så det var väl ingenting förtjänstfullt gjort. Med det alltså. Men det handlar någonstans om vad lämnar vi efter oss för någonting? Vad lämnar vi vidare? Men det handlar bara om det. Ja, det är ju det handlar om alltså. Ja, vad är det vi producerar? Vad är det våra samhällen producerar? Mm. Vad är det våra civilisationer producerar? Nya människor. Mm. De flesta av oss inser ju då, i alla fall tack och lov att alltså, eller rättare sagt, ingen vill väl egentligen överleva sina barn. Vad är det för dumheter liksom? De är få. De är nog väldigt få de människorna alltså. Ja. Det gäller i stort sett den enda önskan jag har i livet att slippa nu. Ja, det är nog det värsta som... Ja, alltså det behöver inte vara geni alltså. För att räkna ut att fy fan, ja. Ja, nej. Om det händer, det... Ja, det är fan inte roligt alltså. Nej, och jag har ju en moster och en kusin där han dog vid 40-årsåldern. Ja, många har säkert sådana erfarenheter. Alltså. Ja, det är fy fan. De stackarna som överlever när kom. Ja. Ja. Inget jag vill. Nej, absolut. Glad om jag inte. Ja, vi skriver den 6 september. Det gör vi. 2023. Absolut. Det är piglördag och på piglördagar då har vi alltid onsdagsmys. Wow. Ja, så har vi monstrat lite också. Det är bra. Det är bra. Fan vad tunt du är. Ja. Och vi börjar väl med att tacka. Tycker jag absolut. Och det går fantastiskt. Mm. Det går fantastiskt bra. Det gör det. Och
det skärper till sig rätt bra också. Men samtidigt är det det där liksom att alla kanske inte ser sin roll riktigt klart i det här. De har kanske inte definierat det först. Varför gör man det här och vad är det jag vill åstadkomma och vad för någonting är det här? Ja. Det är viktiga saker att fundera på i den delen alltså. Definitivt. Mm. Jag tror datorerna klarar av att mäta sånt där dessutom. Det tror jag med faktiskt. Jag är hyfsat jävla övertygad om att de är fullt kapabla till det. Faktiskt. Mm. Och inte bara det att de kan, jag tror de gör det också. Det tror jag också faktiskt. Mm. Ja, de är ju duktiga på att mäta annat har det visat sig. Sådär. Ja. Faktiskt, men alltså det största av tack för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är viktiga tider nu helt enkelt. Ja. Brytningstider kan man säga. Kan man absolut säga. Ja. Och klimattalibanerna, de har det inte lätt alltså. Och det är tråkigt för dem då. Ja. Är det värmen som knäcker någon tror jag, eller vad? Ja, jag vet inte. Ja. EUs klimattjänst Copernicus uppger att 2023 sannolikt kommer att bli det varmaste år i mänsklighetens historia, rapporterar AFP. Så de känner alltså hela människans historia. Det ser man, hela mänsklighetens historia känner de. Det är vad som fan i allt jag kan säga. Mm. Men det här med att det går ut på att exponera medievärlden för vad den är, det har inte landat riktigt överallt. Nej, det kan vara medievärlden och även, även den här klimatvärlden och allting. Mm. Men de senaste 3 månaderna var de varmaste på omkring 120 000 år, så här kommer Henrikus biträdande. Man skulle väl kunna säga så här alltså. Mm. Hur stor bedömer du sannolikheten att vara för att Svante Arrhenius ättelägg blir klimataktivist och gör den snabbaste mediala karriären i historien? Hur stor sannolikheten är på det? Utan att det är riggat. Asså, fan, jag visste det var någonting. Utan att det är riggat, ja, då är det noll. Det är noll. Det är noll sannolikhet för det. Ja, men det kan man nog tänka sig alltså. Mm. Vem tror du riggade det då? Faktiskt inte Wallenberg. Faktiskt inte. Annars är han ju en populär figur som man gärna säger. Ja. Men inte den här gången, jag tror jag faktiskt inte. Ja. Det var någon som tyckte att det här ska du ha och hantera och lida. Ja. Och inte bara Wallenberg, hela befolkningen, hela världens befolkning. Ja. Och man skriker nu, alltså både FN och EU, klimatkollapserna börjar, dubbla larm här. Ja. Nej, det är under köksbordet som gäller snart. Ja, det är det. Just det, ställning och tummen i munnen. Ja, är det. Mm. Jag är på gång. Ja, och nu är det september. Och snart är det oktober. Det är det, det går fortare man tror. Ja. Jag tycker fan att det var länge sedan det var nyår eller tonåret. Marco Rami har sett en kapten på ubåten Red October i Tom Clancys roman. Han skrev även en roman som heter Some of All Fears, som vi har tjatat om i, ja, till allmän tårögd leda helt enkelt. Mm. Vänta med den en gång, ja. Ja, det är klart att ska man hålla på så här, då går det ju åt en väldigt, väldigt massa tid om man ska följa utvecklingen så brett som det krävs alltså. Det är ju lite så. Mm. Så är det faktiskt. Det går löjligt mycket tid. Det gör ju det.
Samtidigt, vad fan ska man annars göra? Den politiska officeren på den här röda oktober som hette Ivan Putin, vad konstigt. Jävla hudda. Vi har varit inne på det förut. Jag vet inte hur vanligt Putin är som rysk efternamn, men Vladimir Putin är den enda jag känner till. Ja. Utöver han här nu då. Ja. Ja, det är mycket speciellt. Och Skatteverket har schabblat med personnummer. Jag förstår inte riktigt rubriken här. Personnummer borta. Det är väl inte så att de har försvunnit ändå, va? Ja, och det verkar ändå så. Eller? Nej, som jag tolkar Hermansson så uppfattar han det som att de personer, så förstår jag inte. Det kan det väl ändå inte bli, va? Det måste ju finnas... Jag tycker det verkar konstigt att de bara försvinner för att du skickar dem. Däremot så kan man väl tänka sig att... en hel del av de här personnumren är faktiskt inte är några personnummer mer än personnummer. Så det finns inga direkta fysiska organismer kopplade till dem. Nej. Det gör det nog fan inte, vet du. Och man kan ju säga så här att all den stund som det är möjligt att det är så, så får man nog också tänka sig att det finns skäl misstanke för att Skattemyndigheten på något sätt är insyltad i det här skiten, alltså. Ja, alltså man bör nog faktiskt tänka sig att det har aldrig varit på något annat sätt. När det gäller... Till och med så långt kan man dra det faktiskt. Det har du faktiskt rätt i. Ja. Och du kan göra det hela vägen tillbaks i mänsklighetens historia så länge. Med den första skattepålagan. Det var inte till för folket bästa. Det är helt jävla säkert. Mm. Det är så. Ja, och sen dök hon upp, den här Ingrid Carlberg då, i Dagens Nyheter idag. Det var väl lite udda, tyckte jag. Ja, jag har inte läst artikeln i reklamen så får den sen. Men du kanske läser den. Ja, kan man tänka med sådär. För det här är ju en riktig figur, alltså, med Svenska Akademin och sådana här grejer. Och här kliver hon ut i gränslandet för... När det faktiskt börjar bli lätt att bara säga, men det där går väl båda håll, antar jag. Om det är vi som är den lögnaktiga sidan, hur ska vi se på det här då egentligen? Är vi verkligen så fria från klander? Är det så med Eriksson som utar ISIS och Lundin som åtalat för brott mot mänskliga rättigheter och såna här grejer? Inte med det sagt att den blir fälld, för det är ju det svenska rättssystemet som reglerar den saken. Ja, det ska visas upp kanske, som sagt. Kanske det, ja. Det kan vara en poäng i det, men vi kommer tillbaka till det. Det lär vi ju. Hur hamnar vi här, ställer sig Carlberg frågan i alla fall. Omgärdade av trollfabriker och lögner och hat. Den frågan ställer sig Ingrid Carlberg i sin nya bok Marionetterna. En berättelse om världen som politisk teater, där hon har dykt ner i världens kanske första dolda propagandakoncern. Och egentligen, det räcker det väl egentligen. En berättelse om världen som politisk teater, det har det aldrig varit annan. Nej. Ekonomi styr politik. Ekonomin kontrolleras av de privata bankernas betalningsmedel. Egentligen, det är färdigt där ju. Och att de råkar äga bankerna då. Eller det vill säga tidningarna, det är ju jättekonstigt. Ja, det är slumpiskt. Ja, det är slumpiskt bara, ja. Men liksom där är du egentligen färdig. Ja, det ska man inte påstå. Men det kommer några bra passager sådär. Alltså. Carlberg har irriterat sig halva livet på att man tillåts verka bakom fasader, säger alltså hon, journalist och akademiledamot till DN. I februari förra året inledde Ryssland en aggressiv och fullskalig invasion av Ukraina. Och där har vi så att säga etiketten på klar. Eller som Vladimir Putin lögnaktigt beskrev det, att det var fredsbevarande styrka med syfte att avnazifiera grannlandet. Det känns som om Ryssland och Putin har plockat upp en gammal strategi i garderoben, säger Ingrid Carlberg när DN träffar henne i ett konferensrum på Norstedts förlag. I sin nya bok har hon följt den sovjetiska propagandans trådar över 100 år tillbaka i tiden. Till mellankrigstidens Europa och Vladimir Lenins strävan efter en socialistisk världsrevolution. Och ja, hon vet väl kanske inte om det där med vem som låg bakom. Vi kan låtsas att hon inte gör det. Nej. Och
till... Vi kan dock säga att hon borde känna till det. Man kan säga att hon nog känner till det, kanske till och med. Ja, och till Willy Münzenberg, en tysk ungsocialist, tillika PR-geni, som stod Lenin och senare även Stalin nära. Det ligger i den dåliga propagandans och desinformationens natur att den ska vara svårupptäckt. För att förstå företeelsen idag var jag därför tvungen att gå tillbaka till historien, säger Ingrid Karlberg. För att Lenin skulle lyckas med sina visioner var han tvungen att vinna över Europas arbetare på sin sida, och då var även opinionen i andra länder tvungen att påverkas. Det hon säger egentligen här opinionen, nu att, ja. Hur var det då om Lenin var en marionett egentligen och Stalin tillika? Mm, i alla fall initialt. Var det någonting som var dolt bakom dem? Ja, jag vet inte. Kan det vara någonting som har med telefoner? Man vet ju inte. Hur som helst, Willy Münzenberg var bosatt i Berlin och fick uppdrag att starta en rad frontorganisationer, bland annat Internationella Arbetarhjälpen. Utåt sett gick organisationen inte alls så kopplat till Moskva och Kreml. Det mönstret känner vi igen i andra sammanhang. På många sätt blir Münzenbergs hemliga propagandakoncern det som visade vägen för dagens påverkansoperationer, säger Ingrid Karlberg. Det som var unikt med honom var omfattningen av hans arbete. Han vände sig till hela Västeuropa. Det var som om man hade trollfabriker i varje land. Ja, och vad ska man säga, Conny? Nästan som vore han en djup stat. Ja, men lite så kanske. Flera svenskar, däribland bankiren Olof Aschberg och statsministersonen Georg Branting, var, som båda var positivt inställda till Lenin och bolsjevikernas kamp, drogs in i Münzenbergs nätverk. Medan Aschberg bidrog med finansiering fungerade Branting mer som en inflytande agent som hade i uppgift att dolt sprida vidare information. Det förde andra sedan vidare organiskt utan vetskap om dess egentliga avsändare. Münzenberg allierade sig inte bara med regelrätta kommunister utan fick även med sig vänsterinriktade humanister som Nobelpristagarna Romain Rolland och Albert Einstein, som mer än gärna undertecknade upprop som lät bra. Redan där skulle man väl kunna säga att man borde ha blivit lite misstänksam. Men för all del, nu läser vi vidare här bara. När Münzenberg bildade organisationer som sa sig sträva efter fred såg många inte att hela upplägget egentligen handlade om att gynna Sovjetunionen i den internationella debatten, och det kalla kriget har ju vi pratat om en hel del då, kan man säga. Och vad var annat ord och yttrat, ja, vi har nog sagt lite om det där, tror jag. Och det finns en föreläsning på YouTube om det där till och med. Handlar det om att få människor att tro att de tycker så här på riktigt? Ja. Eller som Münzenberg själv sa i något skede, det här människorna tror faktiskt att de gör det här själva, och det är oerhört viktigt att de får leva vidare i den tron. Social ingenjörskonst, eller? Ja, kan man säga. Ja, den väloljade metod som han la grunden för kallar Karlberg för metod M, som i marionetter. Jag kallar det för kognitiv formatering, om man har. Men det var som sagt, det var inte Stalin och Lenin, utan det var the real deal. Ja, sådär. Det här med Schiff och ja, allt det här. Ja, nej, Schiff är detaljer. Jag har alltid sett den här typen av påverkanskampanjer, oavsett om de dyker upp i näringsliv eller regisserade av stater, som en slags marionettteater. Man ska inte kunna se att det är sensatt och vem som egentligen regisserar det. Och det ska alltid gå att förneka kännedom, säger hon. Det här med plausible deniability. Det är det vettigaste stycket hittills. Ingrid Karlberg har länge intresserat sig för den dolda påverkans värld. Den dolda påverkans värld. Jaha.
Ja, i alla fall. Men det började på allvar när hon som forskningsassistent i en statlig utredning i slutet på 80-talet tittade närmare på näringslivets PR-kampanjer. Nyfikenheten tog hon med sig vidare in i journalistkarriären då försökte avslöja alla kurragömmalekar hon stötte på. Ja, på Dagens Nyheter då alltså. Ja. Samtidigt som hon gjorde karriär alltså. Ja. I det här systemet. Ja. Det var duktigt gjort. Ja. Jag irriterar mig halva livet på att man tillåts verka bakom fasader. Så egentligen har jag skrivit på den här boken under hela min karriär. När hon för lite mer än 10 år sedan skrev en biografi om Raoul Wallenberg förstod hon hur Sovjet arbetar med att plantera falska nyheter. KGB började direkt efter Wallenbergs försvinnande och amerikanska CIA svarade senare med egna planteringar under kalla kriget. I sin research såg Carlberg parallellerna mellan Münzenberg och Lenins metoder på 20- och 30-talet och dagens informationskrig där Ryssland och Putin har hamnat i centrum. Strategierna... Ja, det beror på. Ja, strategierna... Nej, men just att det är parallellt informationskrig. Ja. Har det någonsin varit någon här? Ja, nej, jag vet inte. Är informationshanteringen, det är en del av kriget alltså? Ja. Den var ju hyfsat viktig då också. För 100 år sedan inte mindre viktig idag. Ja, den var lika viktig åtminstone. Men då hade man varit lättare att kontrollera. För då fanns inte det teknologiska klimatet. Den här artikeln eller informationen. Ja, jag tror det. Okej. Ja. Strategierna för dem blåser upp folkstormar. Hur agenter kan spåra minsta lilla motsättning i ett samhälle. För att öka polariseringen. Och hur man trasar sönder en demokrati. Sådant lärdes ut på KGB:s skolor under 70- och 80-talet, säger hon. NGOs och... Ja. Men okej, okay, ja. De europeiska högernationalisterna och Ryssland har insett att de har gemensamma antivästliga intressen. Sedan har de etablerat ett ganska öppet samarbete, säger Ingrid Carlberg, om att Putin under de senaste 20 åren har sökt sig höger ut för att sprida sin dolda propaganda. Eller hur, nu börjar det liksom bli, nu börjar det faktiskt bli lite, nu börjar det skeva ordentligt, det börjar bli lite för mycket faktiskt, och det kan vara så, det kan vara så alltså, att det är meningen att man ska upptäcka att det där gapskrattet som Conny slänger ur så där, det beror alltså på att det är alldeles för mycket nu, och det ska man upptäcka alltså. Hon talar om tydlighet eller men vad som egentligen händer och vilka som gör vad alltså. Den enda frågan är väl egentligen om hon är tvingad eller om hon tycker det är roligt att göra så här eller inte. Det tror jag. Och med det sagt så det är skit jag är för det händer. Ja, det får det hennes problem alltså. Ja. Ingrid Carlberg betonar att dold propaganda har pågått i alla tider och utnyttjas av många fler än Sovjet och Ryssland. Ingen nämnd. Bland annat importerade och vidareutvecklade CIA Munsebergs metoder. Men Sverige har aldrig haft kontakt med CIA alltså. Speciellt inte den där Allen Dull alltså. Nej, definitivt inte. Dessutom han gjorde inga statskupper heller. Nej, det gjorde han inte. Dessutom använde CIA. CIA är ju faktiskt den enda underrättelseorganisationen som inte använder telekominfrastruktur. Ja, precis. De kör med brevduvor fortfarande. Ja, och röksignaler. Ja, precis alltså. Men fortsätter hon... digitaliseringen öppnar en ny farlig verktygslåda för den som vill spela politisk marionettteater. Ja, nytt teknologiskt utvecklingsklimat. Alltså det har skapat en renässans. Willy fick sprida bulletiner och trycka tidningar vid tryckpressen. Det var ett uttröttande manuellt arbete. Nu kan den som vill åstadkomma en folkstorm göra det på en tiondel sekund. I boken Ja, så har man koll på media så kan man ju bara skriva att det är det. Ja. I boken varvas hela tiden den långa historien från mellankrigstidens propagandaverkstad med nedslag i mer nutida händelser. Carlberg menar att intresset bland allmänheten och journalister väcktes för den här typen av metoder i samband med USA-valet år 2016. Då den ryska trollfabriken Internet Research Agency, IRA, det diskreta namnet, enligt ett amerikanskt åtal hade i uppdrag att så split i det amerikanska politiska
politiska systemet och höja konfliktnivån i landet. Ja, men då så är det enligt ett amerikanskt åtal. Ja, då gäller det ju fan att, för om hon inte ska framstå som århundradets jävla idiot, då vill det nog till att det inte visar sig vara någonting annat som händer där 2016 och framåt. Nej. Ett exempel är hur de ryska trollen via fingerade hemsidor å ena sidan kallade till en demonstration för att stoppa islamiseringen av Texas och å andra sidan till en motdemonstration genom gräsrotsorganisationen United Muslims of America. Ett annat... Jag vet vad jag kommer att tänka på? Nu läste du det. Koranbränningar. Tänkare. Men det var inget hon gjorde borta i USA. Det sparade hon till någon annan. Det sparade hon till någon annan, ja. Ett annat är hur en film på en brinnande bibel i periferin av en Black Lives Matter-demonstration blev viral och snabbt spreds på Twitter via ett högernationalistiskt konto. Filmen fick flera republikaner att fördöma och håna rörelsen. De tweetade, kolla på den här fruktansvärda rörelsen, nu bränner de till och med biblar. Sen visade New York Times att filmen hade skapas av den ryska propagandakanalen Russia Today och dess videobolag Raptly. Ja, det här är ju jättebra alltså. Genom att bland annat utnyttja demokratiska länders yttrandefrihet skapar man motsättningar, menar Carlberg. Det söndrar inifrån. Där är lögnerna och desinformationen ett spår. Hatspråket ett annat, säger hon och vänder blicken mot Sverige för en stund. Där tycker jag att det svenska politiska samtalet de senaste åren har glidit med i den förgrovade retoriken. Lögner kan aldrig mötas med lögner och hat, aldrig mötas med hat. Hon slår ut med händerna över konferensbordet och fortsätter. Demokrati bygger på kompromisser, ett sansat samtal och faktabaserade diskussioner. Alltså, jag trodde demokrati byggde på en upplyst medveten befolkning. Ja. Utan så visst, och en sådan kan föra sansade samtal. Ja, men klart att om demokrati bygger på kompromisser, alltså man kan ju kompromissa om vilka idiotier som helst liksom, men ja, det blir absolut inte så mycket bättre för det liksom. Det är ju det som är kymret. Ja. Det är inte alldeles lätt att se skillnad på vanlig opinionsbildning och dold påverkan, säger Ingrid Carlberg. Men hon hoppas att hennes bok kan fungera som en ögonöppnare och få människor att ställa sig frågan vem som betalar när plötsliga folkstormar uppstår, samtidigt som man inte får tro att allt är konspirationer. Carlberg tycker det svenska politiska samtalet de senaste åren har glidit med i den förgrovade retoriken. Alltså. Vi måste ha en fungerande demokrati där alla ska kunna formulera sina åsikter utan att bli misstänkliggjorda för att vara en del av en påverkansoperation. En viktig del i den här kampen om sanningen spelar journalisterna, påpekar Carlberg. De kampanjer som har pågått med syfte att bryta ner den seriösa journalistiken behöver få ett svar. Vår viktigaste försvarslinje är den seriösa journalistiken. Jag har ju kört för det landet, tror jag. Jag skulle vilja se en ny kampanj som handlar om stödet för den alltså. Vi kan få se några journalister som är värdiga ett sånt stöd först, kanske. Ja, kanske det, kanske. På frågan om hon är hoppfull inför framtiden är hon uppriktig. Det hoppfulla är att medvetenheten har ökat. Samtidigt skriver jag i boken att det här är en berättelse utan slut. Om du frågar mig är jag kanske ännu mer orolig över vad som väntar runt hörnet med AI. Ja, ja, då ger vi fan i att fråga henne om det då. Faktiskt. Ja, det där är ju lite udda alltså. Det är en artikel som är värd att läsa och fundera över. Ja, men det är det ju. Faktiskt. Bra. Och sen kommer den här om Proud Boys också i svenskan idag. Jag har inte heller läst den. Den var ju lite konstig. Den fick ju 22 basten där alltså. Ja, det är hyfsat lång tid. Och redan där när det är, verkar inte det lite mycket? Jo. Det gör det faktiskt. Vad skulle hända om du framkommer att det har varit valfusk och han inte har varit med alls egentligen då? Att det är helt andra människor som har begått en massa olika brottsliga handlingar. Hur blir det då med det här, tror du?
Det blir dåligt för massa människor naturligtvis, men det blir bättre för många andra. Ja, de skriker ju inte lungorna ur sig nu när han fick de här 22 åren. Nej, det gör de inte. Nej, det gör de inte. Nej. Det kanske någon har tänkt på det. Tror du det? Ja. Sådär i alla fall. Man vet ju fan aldrig ens. Nej. Och sen heter han ju Rhodes också. Ja. Rhodes, han heter Tarjo han som torskar nu. Jaha, men fan fel om Oathkeepers. Steve Stewart Rhodes, grundare av extremistgruppen Oathkeepers. Uh-huh. Han fick 18 år. 18 år, ja. Mm. Ja, det där är ju konstigt. Alltså, läser man den här texten... Och de har alltså, de har alltså åtalat fan över 1100 personer. Mm. När det är där. Och drygt 600 utav dem har fans. Ja. Och man hör ingenstans i mainstream-media på något sätt om att det här skulle vara orättfärdigt eller tokigt. Eller, fast FBI och CIA är inblandade. De är ju det. Man får vara otroligt jävla svensk för att tro något annat. Det är helt... Mm. Jag vet inte vad jag ska säga. Mm. Faktiskt. Jag vet inte riktigt. Ja, nej, ett spektakel som gjort för att visa upp saker och ting. Ja, faktiskt. Det är mycket speciellt när de börjar skriva såna här saker i Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Ja, det är faktiskt. Mm. För den här artikeln som jag har lagt upp där då, den är ju, vad ska man säga, den går att tolka på flera sätt alltså. Man kan se som det. Så många nu. Mm. Det är samma den innan med Ingrid. Det är, ja, det är liksom som gjort för att man ska vända på det. Ja. Visst. Mm. Och lycka till med den vändningen eller allt jag har så här. Ja. Jag har aldrig gjort för att läsaren ska vända på det själv, och det här gör de inte frivilligt skulle jag säga. Jag skulle inte tro att varken författaren till den här artikeln om Proud Boys eller artikeln som eller Carl Berg skrev där. Jag tror inte det är så frivilligt i den meningen. Nej, tror inte jag heller. Så därför alla som läser, lycka till med omvändningen. Mm. Ni som inte riktigt har... Men alltså alla som tittar på det här, de vill ha med på bollen förmodligen. Ja. Ja, och det går ju så där för det reguljära i Sverige alltså. Ja. Officerskåren uppmanas att lämna in uniform, kängor och termos, va? Ja, du har gjort det, hoppas jag. Ja, det har jag möjligtvis någon liten... Du menar inte att du har en uniform och kängor och termos hemma som andra kan använda bättre? Jag har privata kängor faktiskt. Okej, okay, det är något. Kan jag inte lämna in ändå, alltså. Ja. Nej, men nu vill Försvarsmakten skjuta upp satelliter istället med JAS-planen då. Ja, det säger de till att man vill. Ja. Och, ja, inte fan, det tror jag. Ja, men är det tekniskt möjligt att kosta mindre än andra sätt, varför inte? Men det är nog inte själva poängen med det. Mm. Ja, för det kan inte vara så att de vill skjuta upp satelliter med JAS-plan i, alltså. Nej, det verkar fan udda. Det verkar riktigt jävla udda. Det tror jag inte. Det är som du skriver det här. Försvarsvakten vill alltså skjuta upp satelliter med JAS-plan, och du skriver medans officerskåren uppmanas att lämna in uniform, kängor och termos. Ja. Jag kan väl säga det, humöret är på topp troligtvis inom Försvarsmakten. Ja, men det borde ju vara det. Men det kommer nog med det. Ja, men det tror jag också. Alltså. Ja. Ja, och som sagt 108 miljarder notan för Riksbankens slarv. Man kan väl säga så här, populariseringsinsatserna gällande det västerländska centralbanksystemet. Eller teatern eller vad vi ska kalla det för. Ja, och delar bara Riksbanken och tittar. Men jag kommer ihåg 2018 tror jag det var. Då räknar jag lite på det där. Hur mycket... som betalas, ja, bankvinsterna där man räknar. Uh-huh. Det är 154 miljarder för mig. Mm. Vi betalade det året i räntor till de privata bankerna. Det var över 400 miljoner kronor om dagen som bankerna, de privata bankerna, drog in i räntor. Den summan har inte blivit mindre sen dess. Nej, det har den inte blivit. Säkert. Nej.
det är matematiskt garanterat att den är större. Ja. Ja. Och så Riksbanken, det står ju även här från den artikeln. Jag läser även professor Riksbanken är inkompetent från dagen. Den hade vi ju med i måndag. Ja. Det är mycket inkompetens lite överallt nu vad det verkar. Att systemet är inkompetent, det är en annan helt sak. Helt ruttet, det är en annan sak kanske. Eller? Ja. Det spelar ingen roll. Nej, det har ingen betydelse. Vet du. Så länge människorna är potenta så kan systemet vara inkompetent. Det... Ja. Jag vet inte vad man ska säga längre. Nej, det där är lite Ja, alltså, alltså nu påminner det mycket om att titta på en tågkrasch i slow motion. Det är lite som när man passerar en olycksplats och man oturen och gör det. Man vill inte titta, man kan inte låta bli ändå. Ja, EU det är en riktig framtidsorganisation tror jag. Är det? Absolut. Fast det kanske skulle kunna vara en bra som kontrollinstans för att se till att inte det spreds lokala bränder som kunde skapa vidare spridningseffekter. Det kan nog vara bra. Så skulle man kunna ha det nu, ja. Men för att verka för globalisternas fromma vet fan det är så lämpligt att ha. Nej, man kan väl säga att ingenting som ska verka för globalisternas fromma är vidare lämpligt att ha för alla andra som inte är globalister. Ja. De är ju ändå majoritet. Mm. Svenskar och nordbor är utrotningshotade i EUs institutioner. Ack och vi. Det är hela räddningen för världen. Ja, kan det ju vara. Faktiskt. Om det är det, ja. Vad ska vi säga? Optiken är ju optisk. Ja, det kan man säga. Faktiskt. Det får man. Och det är ju fan också att vi ska vara utrotningshotade i EUs institutioner när vi är, jag vet inte om vi är det enda landet, men vi är ett av få länder som har det inskrivet i grundlagen att vi ska vara med där. Ja, jävlar i min låda. Ja, lite Q+ då. Dieselpriset stiger till nytt årshögsta. Fan, är det uppe i 17 spänn nu alltså? Eller vad? Nej, det är uppe i 25 spänn. Aj då. Det är nästan samma. Nej, vi bläddrar förbi den bara. Och som sagt 2012 redan i Newsweek alltså att Obama var the first gay president. Och fan jag inga alltså det, och det är precis som han får hålla på vad han exakt så det är det som är kymret, hans sexualitet. Där ger jag blanke fan i rätt och bara så länge att skåda andra. Ja. Det är det jävla ljugan. Ja, lite så va. Ja, det här, vad var det hon skrev Ingrid? Politiska teatern, marionetter. Ja, det blir någonting oerhört trevligt när det går upp för den globala befolkningen i allmänhet. Att det var ju något helt annat än vad det sa svara. Ja. På så jävla många sätt. Alltså, ja. Så och igår började Lundin-rättegången. Gjorde den? Den ska pågå i 2,5 år, vet du. Undrar om han redan vet utslaget också. Nej, de chansar. Ja, det tror jag med. Faktiskt skjuts från höften hejdlöst på. Ja, nej. Igen. Vila in lite grann på att de ska nog bli frikända. Ja, kanske. Ja. Men samtidigt ska det ta 2,5 år så jag vet inte, jag tror det händer. Jo, men det ska väl malas igenom alla delar så att folk förstår det. Men det har ju redan malts i 13 år. Ja, men det är ju förundersökningar. Ja, det är det. Ja, nej, men det är det fallet är en prydnad för det svenska rättssystemet. Ja, men precis. Alltså. Det kanske är det absolut. Som är lite av poängen också. Skulle kunna vara så. Ja. Man vet ju. Ja, den stora ICA-rättegången som beskrivs som en av de största insiderhärvorna i historien har nu inlätts i Stockholms tingsrätt också. Och, är det mycket nu eller? Ja, jag vet inte. Tänk om BlackRock köper upp ICA och sen blir beslagtag eller blir exproprierat av amerikanska staten.
Tänk på det med prismekanismen då? Jag vet inte, han ICA-handlaren är lite orolig för den alltså. Ja, vi får se. Vi håller ett öga på det där helt enkelt. Ja, lite grann sådär va. Ja. Det hade ju varit för jävla maxat av dem också att bli frikända lite. Ja. Vi får nog se. Ja, jag vet inte. Det kanske är så att svensk rätt eller det svenska rättssystemet mellan skål och vägg kanske inte kommer värdera så högt. Så skulle det kunna bli faktiskt. Ja. Faktiskt. Det har ju trots allt lett hit. Det är ju så. Det där är ju jävligt svårt att förneka. Mm. Vi står där vi står med det rättssystem vi har. Det där kan ingen förneka faktiskt att det är som är det. Ja. Och i USA börjar man väl bli mer eller mindre på det klara över att Donald Trump, han blir presidentkandidat oavsett hur går det i sådana här larviga. Ja, de verkar bli mer och mer. De verkar enas kring omständigheter i sak helt enkelt. Ja, jag menar till och med sådana som DeSantis. Ja, exakt. Ja. Men som man säger. Och hans fundraiser där som man har. Ja. Gick ut och så liksom, nej. Det blir Trump. Ja. Och så är det. Ja. Faktiskt. Sen får vi se, nu börjar det gå. Massa jävla snack om att det kommer att bli ett mordförsök på Trump. Ja, fast kanske redan hade varit det också va? Det har det garanterat varit. Det var nog. Men det gick inte att ta upp de bevisen tydligen i det rådande klimatet. Utan man måste så att säga... Krattar man ner sig lite först? Ja, förbereda jorden lite mer. Mm. Ja. Kompostera. Ja, lite så kanske. Ja. Ja. Och pedofilhärvor alltså. Fan vad trött jag är på det här alltså. Och mer trötta lär vi bli. För den skiten lär inte försvinna innan det är upprovädrat och rensat. Och det där är troligtvis... Alltså det här med människors egen privata sexuella identitet liksom. Mm. Det där är för jävla eländigt alltså. Det är för jävla eländigt. Faktiskt. Mm. Och framväxten av alla de här avarterna som en konsekvens av bristande förmåga att kommunicera sin egen sexualitet. Mm. Ja, eftersom det är en hyfsat primär sak liksom. Ja, och det är... Hyfsat alltså? Hyfsat primär. För mänsklighetens fortlevnad så kan man säga att den är ganska viktig i alla fall. Avgörande helt enkelt. Ja. Och då kan man ju också ganska enkelt tycker jag tänka sig att det där är nog någonting det har manipulerats med väldigt länge. Ja, men just länge. Man kanske tänkte på det. Det kan ha varit så. Det kanske redan 325. Kanske till och med tidigare ändå. Ja, så man vet ju inte. Nej, det gör man inte. Men man kan fan observera och titta och tänka lite. Ja, men så är det ju. Alltså, det är... Och sen när det gäller de här jävla pedofilerna så... ett förslag för åtgärd är ju kemisk kastrering. Men det är inte så. Vad jag förstår så handlar det om att liksom minska testosteronet idag. Ja, det var skift. Är det skitsvårt att åtgärda i så fall för dem? Nej. Ja. Nej, det där det är liksom. Men det är det, jag vet inte vad man ska göra. Där får man nästan administrera den frågan kirurgiskt, för det är trots allt så att Ja, jag vet inte. Det enda jag vet är det där är en fråga vi inte kommer att slippa undan. Vi måste... Fan vad jag tycker illa om det där. Faktiskt. Ja. Och i England går det inte så bra alltså. När Birmingham sätter sig själva i konkurs. Liksom. Ja, statsfullmäktige är konkursade. Ja. Undrar vad Ossie och pojkar man säger om det. Ja. Black Sabbath är från början. Ja. Electric Light Orchestra. Det är mycket musik, engelsk musik som är från början. Ja. Ja, det är lite speciellt nu då. Ja, jag vet inte om det har hänt förut någon gång att statsfullmäktige har gått i konkurs där borta. Ja. Vad som händer sen. Vi får se, men vi kan nog säga som så att även engelsmännen har sin optik. Ja. Så är det. Ja.
Och svenskt AI-verktyg kan användas i terrorkampen. AI kan ju användas på olika sätt, så är det ju. Ja, säg ett sätt det inte kan användas på. Mm. Men i grund och botten kan man säga att det finns två vägar, altruism och egoism. Egen nytta och allmän nytta. Mm. Så kan man säga. Jag menar att liksom, ja, svenskt AI-verktyg kan användas i terror. Ja, igen, vad kan inte användas till? Ja, men svenska företagsledare är minst oroliga för cyberattacker i Norden. Vad tror du det beror på? Jag tror inte att det beror på att de fan inte begriper bättre. Tror du? Det, ja, det gör jag fan. Men. Jag tror du tror faktiskt en hel jävla skock med företagsledare som vet vad som försiggår. Ja. Så är det också, definitivt. Så speciellt blir det inte så många när du kommer kvar. Upp i större... Ja, det finns ju många jävla företag. Men jo, men... Många företag. Ja. Men okej, går vi upp i en division med mina stora företag så fine. Ja. Så, då är du faktiskt rakt på sak. Så. Ja. Och spelbolag som kan användas för penningtvätt, särskilt där det handlar om online spelverksamhet och Malta. Och Betsson har gjort en liten obligationsvända där. Mm. 75 miljoner euro. Mm. Det blir 7,5 miljarder svenska. Men ja, gånger 10, 75, det är 750 miljoner i alla fall. Ja, 750 miljoner, naturligtvis så blir det. Mm. 750 miljoner svenska. Ja. Till kvarts miljard. Ja. Och det där är väl liksom Betsson, Malta, Solvalla, Aschberg, riggat spel, Spiltan, Lorry. Mm. Skulle inte det komma upp, menar någon? Jo, någon menar säkert det. Det kommer att komma upp. Ja. Någon menar säkert att det inte ska komma upp. Fler menar att det ska komma upp. Det kommer. Äger Investor några delar i det här? Ja, så gör de det. Ja, ja då, så. Då är det ganska säkert att det kommer upp ändå. Då, även om inte det var så där som jag rabblade från det hållet, så är det i alla fall från det här hållet. Så, och i så fall kan vi väl säga så här, skulle de kunna hålla på med att upptäta pengar? Alltså inte, nej. Okej, okay. Då så. Ja. Har de hållit på med något annat? Du, det är inte jag säker på faktiskt. Nej. Nej, men så blir det ju definitivt. I och med att alla pengar är falska, det är ju falsk mynteri i grund och botten. Ja. Men alltså, det gör oss alla delaktiga. Vi alla penningtvättare. Men lite så. Ja, men så blir det. Ja. Men. Och familjen Wallberg satsar på halvledare. Ja, klart de gör. I Skåne. Mm. Och annars? Ja, jag vet inte. Det ska vara färdigt 2025. Då. Mm. Jag vet inte, igen då 2025. Då, ja, då har det hänt en massa saker. Ja. Ja, ja, det är som det är då. Och ja, amerikanska myndigheter tvekar inte att berätta hur de störtar legitima regeringar som den i Ukraina 2013-14. Alltså. För den som inte var riktigt klar över hur legitimt. Precis. Alltså. Mm. Annars kan man alltid titta på när Victoria Nuland går runt på Majdan och delar ut... Blommor och sen bullar. Ja, bullar har det varit. Ja, ja. Ja, det är ju liksom... Det blir ju lite komiskt eller dråpligt eller kanske till och med sorgligt. Ja, jag är mer inne på så. Jag är bara trött på det för jävla. Mm. Men ja, alltså ja, upplevelsen av det hela är enskilt. Mm. Det är bättre än vad det var förr. Förr blev jag bara arg, irriterad, förbannad och sur. Ja. Bara trött, bara och det här som utspelar sig i USA nu, det går ju också lite över gränsen till det dråpliga. Det här med måste ju bli så till ja. Slut. Så, när ja. Det drar så långt över det topp alltså. Så. Ja. Och Michael Obama är väl på väg in i rampljuset nu då. Michael, ja. Mm. Och när det blir ju
ett spektakel att beskåda. Ja, helt säkert alltså blir det det. Det är faktiskt helt säkert. Ja, visst. Det är liksom inget snack om. Ja. Som sagt. Och sen har den här Barack Obamas brorsa Malik också då. Oh. Som ska intervjuas. Åh, oh, den 19:e tror jag. Om 2 veckor. Ja. Den ska jag titta på, den intervjun faktiskt. Mm. Ja. Mm. Oh. Det ska jag också. Ja, det här med vapenhandeln. Benghazi-gate. Den där videon. Ja, Seal Team 6. Ja. På tal om Ingrid, vad heter hon? Karlberg. Ja. Karlsberg. Dolda påverkansoperationer. Ja. Vapenhandel med Khashoggi via irakiska ambassaden. Mm. Undrar om det var någon Khashoggi i Afghanistan också. Eller amerikanska ambassaden i Irak, men jag förlåt. Ja, just det. Ja, ja hör du, det, ja. Sidney Blumenthal. Du, på tal om ingenting, jag måste avbryta lite så här, så är det samlat massa folk. De har nämligen på, och min hyresvärd håller på att installera solpanel och sånt, så det är möjligt att de bryter strömmen här sen kanske. Jaha. Alltså du vet. Ja. Om det händer så då är det det som händer. Då får jag babbla på själv. Ja, det får du göra i så fall. Jag säger fan, nu är det 5-6 gubbar här ute i hålet i marken. Och han ser allihop på händerna i fickorna, så det ser inte helt akut ännu. Nej. Men ja, så är det i alla fall. Ja. Ni glömde jag säga. Så den där skandalfria tiden, den administrationen under Obama, den kommer att med tiden nu visa sig vara någonting. En enda stor skandal. Allt alltihop. Annat alltså än skandalfri. Ja. Så är det. Mm. Helt klart. Det är egentligen bara en stor jävla skandal hela kittet. Ja. Obama är medveten om att Biden har tagit de här dokumenten som var hemligstämplade som man inte får ha. Ja, klart. Det blir ju förmodligen ett problem med det för honom. Det blir i alla fall inget mindre problem med det Donald Trump har haft. Nej, men ja, det kan man nog faktiskt utgå ifrån. Så kan man kan nog utgå ifrån att alla problem som Donald Trump har haft, ja, kommer andra kommer få värre. Ja, ja, fast det är större omfattning. Ja. Och med mer verkansgrad troligtvis. Mm. Så är det nog. Ja. Ja, det är speciellt får man nog fan påstå. Tycker jag. Och som sagt att det inte skulle slå in i det här landet. Ah, så är det nog inte riktigt, nej. Inte helt och hållet riktigt. Fast det är klart, man vet ju inte. Det kanske inte finns någon plan för Sverige så heller. Så kan det ju vara också. Vi är ju ändå en liten obetydlig plätt längt uppe i nord. Liksom. Så, ja. De kanske har tagit med hela globala skiten utan oss. Ja, precis. Alltså. Det kan man ska nog inte hoppas på det. Det är bara, för vi lutar oss tillbaka och kopplar av liksom, och trust the plan. Ja. Det är väl det som är argumentet då, plan. Ja, både, alltså jag litar på att det finns en plan, det gör jag. Ja. För eftersom det finns en motverkan, då finns det en planering. Ja, det litar jag på. Ja. Men att jag litar på själva planen i sig, det är jävla svårt, eftersom jag inte känner till hur den är. Men ungefär så. Ja, så det gör jag inte alls det. Men jag litar på att det finns en motverkan, och då finns det en planering. Det litar jag på. Hur den ser ut, vad de har tänkt att den ska leda. Det vet inte jag, men jag har mina aningar. Jag observerar och drar mina slutsatser. Men lita på den. Ha! Så jag inte tror det, va? Nej. Jag är färdiglitat faktiskt på mycket. Ja. Ja, men man kan bli lite... Lite småtrött. Ja, faktiskt. Kan man bli. Ja. Och de här myndigheterna då... Vad kan man säga så här då, alla som säger att upplysning är väl ändå, det kan alla nästan vara eniga om, är liksom vägen framåt i alla fall. Så där, det borde de flesta kunna hålla med om. Alltså, för det tror jag. Det måste vara så att individen måste utvecklas som samhället ska utvecklas, det tror jag. Mm. Det klarar de av att räkna ut alltså. Ja, det är inte många som opponerar sig mot det. Mm. Det är enkelt.
Så vad vill de att de här vill då vad de manifestera sin vilja genom att gå ut och skräna på torg eller storma byggnader, sätta Rosenbad. Sätta saker och ting i brand. Ja. Jag vet inte. Vad, hur är liksom det där alternativet? Till att göra så? Ja, det är inte eller det är upplysning, det som är alternativet. Upplysning räcker ingenstans tydligen. Ja, ja, det måste till lite eld och gå på skrik också. Ja, jag vet inte. Ja, jag tror ju inte på det, för då i så fall hade det uppenbarligen varit ute och gåpat och skrikit och sånt här och saker och ting. Det gör jag inte. Så. Mm. Jag tror inte riktigt på det. Mm. Ja. Faktiskt. Ja, nej. Och blir, ju mer jag tänker på det, desto mer övertygad blir jag faktiskt om att det är en medveten och upplyst befolkning som är Det är liksom vägen framåt. Ja. På något och när jag funderar på det vidare så ser jag liksom inte att brinnande rådshus och saker och sånt här, att det är liksom upplysning som leder till medvetenhet. Nej. Det är upplysning på sätt och vis naturligtvis, eftersom bränder ändå lyser. Ja, men att det ska leda till en medvetenhet av något slag. Den är inte fullt så glittriga framtiden, eller vad man ska kalla det för, det vägen då. Den innebär ju liksom ett evigt upplysande, alltså till ledning, ja, till vidare upplysning och ledning. Det är vad det handlar om. Det handlar inte om mer. Nej, och det är det ju också fullständigt, eftersom vad det är resan som är målet. Ja. Inte målet, alla vet vad målet, men alla vet hur ens liv slutar. Ja. Det slutar man slutar andas, man dör. Mm. Ja. Så det är inte målet som är målet. Men det verkar ju vara som att det finns en otroligt utbredd rädsla för det där med döden. Det som vi ändå alla ska. Ja. Verklighetsförnekelse i deluxe. Ja. Och jag vet inte ens. Det, det är konstigt. Alltså för mig, ja, det är konstigt, men samtidigt så. Ja, det är väl inte konstigt heller. Men det finns ju ändå ett logiskt resonemang om det där. Jag har tagit det flera gånger. Och som jag säger, det finns två alternativ. Antingen du död och borta, och det är helt garanterat, kommer du aldrig ont då. Finns det inte så, that's it. Mm. Det andra alternativet är att livet, ditt liv fortsätter på något sätt efter den fysiska kroppens död. Och då dog du ju inte. Vad är kymret? Vad som än händer så kommer du inte lida av det, om du inte möjligtvis hamnar i helvetets djupaste skärseldar, om du tror på det då. Men det kan vara lite lidande kanske. Ja, men lite så kanske då. Ja. Men jag vet inte, tror man det så ja, då får man med tro på det. Man får ju faktiskt tro vad man vill. Det går liksom inte att hindra folk från det. Nej. Men mindre att ta livet av dem, det ska man helst låta bli. Ja, typ så. Ja, och det är Joe Biden där, åtalet mot honom, det blir ju liksom det med riksrätt om man inte är president liksom. Ja, det får man nog passa sig med. Man nog låta bli. Vi ska inte ge han mer legitimitet än vad han förtjänar faktiskt. Ja. Och sen, jag vet inte, det måste ju på vad de har wheelat och dealat, men den enda rätten som en sån skulle kunna hamna inför, det är väl den militära rätten. Mm. Det är inga civilrättsliga saker för det han har gjort, liksom. Sen, ja. Så. Faktiskt. Mm. Ja. Vi diskuterade en massa grejer igår i en chatt där, och ja, och jag kom in sent som fan och vi tillbringade halva kvällen med att läsa ikapp. Men det, ja. Och i anledning av det så tog jag upp den här Geli Raubal och historien med Hitler där. Mm. Det där kan folk titta lite på. Så kan de fundera lite på, vad fan är inte det där konstigt alltså? Mm. Och hon dessutom hade ett litet vänsterknäck med Emil Morris där, ja, som var livvakt också. Ja. Han var jude då, kallade han sig för då, men han fick bli hedersarier istället. Ja, jag vet inte vad. Att det där har gått klart genom men det är alltså, så dråpigt. Och sen det här att Geli Raubal är alltså en systerdotter till
Adolf Hitler. Och Hitler var ju... Ja, så man kan... Hon tog liv av sig också i... Ja. Men Hitler var ju bara platonisk enligt den officiella historien. Mm. De inledde aldrig något förhållande. Nej, nej. Mm. Mm. Och man undrar lite vad mamma Hitler sa. Liksom. Ja. Hon som jobbar som hushållerska. Ja, det där är bara så dumt som man... Ja, det är det jag räcker. Alltså, Geli Raubal finns på Wikipedia. Det är bara att gå in där och titta. Och sen är det liksom... Det är hur lätt som helst att hitta hur mycket som helst. Och var har det där tagit vägen i historieskrivningen någonstans? Mm. Och varför? Mm. Mm. Kan man fan fundera på. Det kan man fan fundera på, ja. Precis. Ja. Mm. Ja. Ja. Faktiskt. Men på tal om militär och sånt där och krig och sånt. Ja, underlivsporslinet har minsann glömt bort det. I vissa. Ja, men däremot så lite public shaming fick han ju verkligen uppstå här nu. Ja, någon minnesceremoni här för militärer. Det var någon som skulle få någon dekoration där, eller så. Ja, det var ju hedersmedaljceremoni. Ja, just det. Ja. Och även sådana här Goldstar-mammor och grejer. Ja. Man ser ju han, den stackars militär, gamle militärgubben som stod där uppe. Han håller ju masken ganska bra, men han tror fan inte i sina ögon. När Biden bara lämnar och går på liksom. Och han blir ännu mer populär nu. Både hos militär och befolkning i allmänhet. Ja. Han kanske inte förstod det. Nej. Man får väl säga att han är en baddare. På att måla tavlor för folk att se med stora, breda penseldrag som de kan se och bedöma själva här nu. Ja. Det är han fan helt makalös på. Mm. Och när man säger att han är den sämsta presidenten någonsin, så visst, fine, det går absolut att se det så, men han är också den bästa de har haft någon gång. Mm. Ingen har gjort så mycket för att väcka upp befolkningen. Nej, så är det ju. Att det inte är frivilligt är en annan sak. Ja. Det är speciellt alltså. Mm. Och jag vet inte det här med vaccinerna. Det... No. Ett barnhem stängs, larm om sexbrott. Och... Ja, såg det i Libanon eller? Ja. Och gissa om det fanns svensk koppling till det. Mm. Ja, jag vet inte. Ja. Sen gjorde ju Magnus Bergman, släppte en ny låt här igår. Han gjorde en vecka. Ja, vad ska jag säga, texten är jättebra faktiskt. Mm. En social ingenjörs konst, en befolkningsbildningsgrad. Att kontrollera språkets vård är att kontrollera var man och stad. Mm. Ja, och det går vidare och går vidare. Men det är tre. Det är... Ja. När ska vi sluta? Ja. Ja, när ska vi sluta tro på demokrati, denna falska konstruktion? Hur värderas ett mänskligt liv? Vad är värdet i en uppgjord option? Nej, men det är bra. Det är gott. Det är så jävla gott att se musiktexter med innehåll. Ja, ja, fantastiskt. Ja, ja, alltså. Love it. Ja. Så är det. Ja. Jättebra är det faktiskt. Det behövs nu. Ja. Mm. Ja, och sen hade vi han och kastrerade våld. Ja. Ja, det står ju där. Kemisk kastrering innebär att genom läkemedel sänka halten testosteron hos män eller djurhanar i syfte att minska. Och det är ju skitsvårt att åtgärda naturligtvis. Mm. Så. Nej. Nej. Kemisk kastrering är nog inget jag rekommenderar. Det får nog bli mer kirurgiskt om det ska vara något. Ja. Mm. Faktiskt. Faktiskt, ja. Ja, för ske, alltså, om det nu finns och det gör det, det är ju inget så allt sånt här. Det måste hanteras, vi kan ta ord. Och jag vet inte, jag misstänker att mycket av det som kommer komma upp, fan, folk kommer gråta blod alltså. Mm, det är väl det liksom. Mm. Det är nog för jävla illa det här.
Ja, och det ligger ju en fara i det, för då blir de i sin tur jävligt känslostyrda. Men det är inte svårt när man får reda på sådana här avarter och bara känna att den jäveln vill jag skära halsen av och dra upp lungorna genom snittet. Och det är ingen bra. Vi måste ställa oss över. Vi måste komma över oss. Ja. Det är ju fan inte det enklaste. Men... Ja. Annars har vi Ericsson, hur är vi? Ja, det har vi. Det har vi. Det har vi också. Mm. De förnyar licensavtal och ger access till varandras patent. Standardisering som... samtidigt som expropriering skulle man kunna säga. Mm. Ja, tänka sig att de standardiserar samtidigt det som ligger i pipen för att bli övertaget av andra intressen än tidigare. Ja. Som sagt. Sen hade du en fiskljuse som cirklade runt och paraderade sitt byte. Mm. Vi får se som sagt var jag. Ja. Ja, det går ju liksom runt. Ja. Ja. Och här är Safira Höglund och skriver, hon har gjort det inga. Tack för allt ni gör. Sånt all humor är mitt i allt uppe. Och det är, ja, vi garvar en del och flinnar. Men man ska också veta att det är fan sorg i botten på det. Oh. Jag garvar mycket enbart för att jag inte bara ska vråla rätt ut och gå bärsark. Alltså. Mm. Det är bättre sättet att hantera. Det betyder inte att jag är riktigt så jävla svinhöjd och glad. Tunnelbanan stängs vid Slussen. Och... Tänka sig. Det var stängt lite överallt. Så där med ja, verkar som det. Mm. Och döms för över 1000 våldtäkter mot närstående barn i dagens juridik igår. Alltså. Ja, jag läste den. Det är 3 unga. En utsatt för 800, en för 200, en för 100. Och som, igen, som sagt, man får ju lust att bara dräpa folk. Mm. Gör man. Ja. Och det ska man låta bli. Det är bara det, ja, det var en sorglig historia, rätt och naturligtvis. Och sen, jag har ju inte, ja, man har ju inte all information precis. Nej. Man ska vara försiktig med vad man dömer, alltså. Ja, det är faktiskt så nu. Men om han nu då är med en sån människa här som döms för över 1000 våld på närstående barn, om det var hans egna eller om det var det spelar ingen roll. Vad ska vi göra med en sån jävel? Ja, det är fan frågan. Jag vill inte ha den jäveln fritt gående ute i samhället. Punkt, slut. Nej, jag vill det är nog direkt olämpligt. Alltså. Ja, det är det. Ja. Jag vill heller inte att han ska sitta ihop med andra likasinnande och gotta sig. Även om de är inspärrade och sitta där och diskutera sin jävla böjelse. Jag vet inte riktigt vad vi gör med en sån jävla. Mm. Jag är ju ändå inte för dödsstraff och rent principiella skäl. Men... Vi får se. Ja. Ja, jag vet faktiskt inte. Nej, jag vet inte heller. Jag har lite tankar om. Ja, men ja. Vi får se. Någonting måste göras åt i alla fall. Någon måste... Och sen har den här människogrisen dött då? Ja, just det. 4 månader eller vad? Ja. Eller om det var en grismänniska. Ja, jag vet inte. Svinerier är det lika. Svinerier är det, så det bara räcker. De blir... Ja. Men hur... Hur motiverar de en sån experiment? Vad är vitsen med att peta in mänskliga celler i ett grisfoster? Ja. Om man säger då att det ska vara life-saving lab-grown organs. Mm. Om man ska... Ja. Det där är alltså otroliga frågor och som vi måste hantera framgent. Alltså. Det är det. Det är där och bara, jag menar, det är bara... Hur länge har de hållit på att experimentera? Vad är genomgående för alla dessa jävla krig? Första och andra, inte minst liksom. Jo, massa medicinska experiment på människor. Mm.
Det är genomgående tema. Mm. Och var det bara för skojs skull eller tänkte de ingen berätta? Mm. Eller? Och man kan ju säga att de har ju fan över 100 års forskning att stå på. Mm. Undrar om de har talat om allt. Ja. Ja, det där är också en jävla maskburk utan dess lika. Mm. Alltså. Det är det. Mm. Ja. Ja, det här med pojkarna från Brasilien och Ira Levin och... Mm. Ja. Om man inte sett den filmen så kan man ju göra det och fundera lite och läsa boken. Mm. Mm, det här med social genetisk ingenjörskonst. Mm. Det är ett ämne som också kommer få folk att gråta blod. Det är också mycket upptryck. Fertilitetsklinikerna. Inte har man väl haft klona i de där? Nej. De där är mer altruistiskt än dem. Det får du nog leta. Ja. Faktiskt. Ja, ungefär som adoptionscentrum. Lite så, va? Ja. Ja, jag vet inte. Vem var mellanhanden som sålde de kvarlämnade vapnen i Afghanistan, man tror? Ja, det kan ju inte vara han, Khashoggi, i alla fall, för han är ju död. Ja, men släkten är inte död. Ja, du tänker så, ja. Ja, fan. Oh. Hur många vapenhandlarsläkter finns det? Ja, hör du. Det är en bra fråga. Och varför känner man att det är, varför inte de allmänt kända? Mm. Ja, det är väl ungefär som med narkotikan och militära baser och militärflyg och sådana saker. Ja, alltså vi har gått tillbaka till hon Ingrid Karlberg igen och det här med dolda saker. Ja. Det, och, alltså, ja, den största delen av den mänskliga verksamheten i det globala samhället är dold. Mm. Verkar fan så. Ja, konstigt alltså. Ja, och det är väl troligtvis inte för att folk vill stoltsera med. Nej. Märkligt det här. Oerhört konstigt. Udda riktigt. Ja. Det är ett skriande behov av deltidsbrandmän i Ånge. Ja. Samtidigt som Dumpen kör upp det här med den här Fridolin-sambon där. Mm. Inte Fridolin, va? Nej, Fridolin-sambon. Han var ju sambo med Fridolin. Nej, inte Fridolin. Fairly. Ja, jag menar det, förlåt. Ja. Federley. Ja. Federley heter han. Ja. Och vi tänker på FRA. Ja. Vi tänker på hon rödfräsen där, vad heter hon? Löv. Löv, ja. Annie. Mm. Mm. Och sen den här Jonas Lind då. Blir uthängd då. Man kommer ut från fängelse här nu. I Dumpen. Och så var det en sån brandman där i Ånge kommun som satt på brandstationen. Han stämde till och med möte på brandstationen med, ja. Alldeles för små människor. Ja. Jo då. Och det, men det är en sak som är med den här. Är det så att kanske de, att de har använt de här myndigheternas datorer, för då vet de att där är det inte så lätt att ta dem. Ja, alltså det ja. Alltså det här IP-numret går tydligen alltid att spåra, men på myndigheter är det inte helt lätt kanske att veta vem som sitter bakom skärmen. Nej. Det är lite lättare hemma. Ja. Men sen tycker jag den här artikeln är också, för det står så här i artikeln, det som orsakat behovet av deltidsbrandmän då i Ånge, är att en del av den tidigare personalen flyttat eller fått en förändrad jobbsituation som förändrat förutsättningarna för att kunna delta i räddningsarbetet.
Jag undrar, varför är den informationen med i artikeln överhuvudtaget? Mm. Den, ja, det kan man undra faktiskt. Tror du det är så att det här är jävligt utbrett inom statliga myndigheter? Det var väl... Ja, tyvärr gör det. Ja, det skulle nästan kunna... Ja. Regeringskansliet var väl i blåsväder? Regeringskansliet. De var ju i blåsväder nu häromdagen bara. Ja, visst. Med någon kärring med någon hund eller vad fan det nu var. Ja, just det. Den, ja. Det var ju igår. Aj, men. Mm. Så här, så att hon jobbade på regeringskansliet. Ja. Någon jävla basketboll för några ungdomar. Då stod där och bara... Ja, och regeringskansliet, de fanns ju med bland loggerna på de här 9,4 tonnen kokain, ja, i Spanien. Mm. Så var det. Mm. Mm. Tror du det är någon som vill säga något? Jag tror aldrig det har varit något annat än att folk vill säga något faktiskt. Tror du det är någon som fattar något? Fler än, ja, någon, fler än någonsin i alla fall. Mm. Så, men inte som man bara vill skrika jippie liksom. Nej. Nej, det är inte jippie lägen. Det är fan inte, tyvärr. Ja. Mm. Så faktiskt. Faktiskt alltså. Hjälpte topparna i svenska Lundin till med att rensa bort befolkningen från oljefälten alltså, i rättegången? Nej. Det bara blev så ändå. Ja. Det var slumpen. Mm. Jag tror inte ens de var riktigt medvetna om att det fanns folk. Nej, precis. De precis, trodde nog bara det fanns konstiga djur. Så. Ja. Ja. Mm. Jag vet inte. Det är otroligt tätt nu alltså. Ja. Mm. Men sen, det är lite roligt faktiskt, tycker jag. Det är ju möten nu när Putin möter Erdogan borta i Sochi och så. Ja. Vet du vad Expressen kör på löpet då? Nej. Putin har inte sett still på över ett år. Det är den ukrainska teorin. Det kör Expressen på löpet samma dag. Mm. Ja, men jag vet inte, det kanske någon försöker säga något som sagt, jag vet inte, det är svårt. Ja, det kan man ju faktiskt konstatera då, att då är det nog inte tänkt att förtroendet för Expressen ska växa så där jättemycket. Skjuta höjd, nej. Men till och med deras exklusiva samarbetspartner CNN håller ju på nu och sätter åt Fauci där borta. Ja. Med masker och så, och CNN eller vad säger jag, Expressen gör så här. Ja, det är tydligen på något vis så att det råder andra förutsättningar här och Marka där. Så. Några sitter närmare botten på maskburken. Mm. Några är mer fria än andra, några är mer begränsade än andra. Mm. Det verkar onekligen vara så. Ja, svårt att dra sig från det intrycket. Ja, faktiskt. Mm. Speciellt, hörru. Riktigt speciellt. Ja, det är riktigt, riktigt jävla speciellt nu. Det måste jag säga. Det har varit länge, men det är mer speciellt än något. Det är bara att skruva på mer och mer. Jag fattar inte att det inte bara brister informationsbedömningarna. Nej. Men det kommer. Det måste komma. Ja. Man kan bara konstatera att trögheten hos mänskligheten är inte obetydlig. Det är den. Nej. Men en allmänt bredare förståelse för att hela den ekonomiska vetenskapen bygger på att människor har en gravt bristande självförståelse. Alltså. Och den här har då medgivit att hela bedrägeriet har kunnat fortgå. Då människor har trott sig vinna på det här och inte, genom att inte klaga eller inte agera då. Ja, alltså det är ju till och med en gammal Rothschild som får äran av att kläckt ur sig något i stil med att systemet är ju så svårt så folk kommer inte fatta det, och de få som fattar det, de kommer ändå luras av sitt egna hållbegärligt. Det är ungefär så uttryckt han. Ja, absolut. Absolut är det så.
faktiskt. Mm. Men ja, som sagt. Det... Ja. Och sen säger IMF, de har någon idé om hur vi ska slippa nya bankskandaler. Mm, precis, ja. Jag har en idé när det gäller det. Vi kan börja med att adressera det här med räntebelastade betalningsmedel. Ja. Ja. Då får vi se. Får vi se sen då vad som finns kvar att prata om. Ja, faktiskt. Mm. Det kan ju de som jobbar på Dagens BS kanske... De kanske inte har den friheten så kan de också... Nej, kanske inte det alltså. Jag vet inte. Mm. Ja... Ja, och på tal om tröghet hos mänskligheten här så skrev du en igår. Hur kommer det sig att SD med svans verkar vara sist på bollen med att förstå att migrationsrörelserna är uppsåtligt skapade av NGOs? Mm. Ja, hur kommer det? Är det verkligen så in i helvete svårt att begripa? Det är ofattbart. Ja, det är konstigt alltså. Mm. Det är konstigt. Det är... Ja. Mycket, mycket. Och ja, ekonomi liksom. God ekonomisk teori och empiri. Ja. Helt utan någon som helst hänsyn till vad som utgör betalningsmedlet och vad det rent funktionsmässigt för med sig för konsekvenser för den ekonomiska utvecklingen. Det är fan en bedrift. Helt skadat. Att det är en bedrift alltså att lyckas med det. Det är en bedrift. Det är inte någon positiv bedrift, men det är fan en bedrift. Lyckas diskutera ekonomisk teori utan att adressera betalningsmedlet. Fan alltså. Det är... Ja. Ja. Det är helt otroligt faktiskt. Ja. Och det har fortgått ett tag också. Ja, när Gustav Kassels där 60-60-45. Alltså 1860-1945 alltså. Ja. Den mest väletablerade växelkursteorin som finns. Ja. Köpkraftsparitetsteori. Ja. Mm. Ja, det är sånt där fantastiskt ord som är till för att upprätthålla förtroendet för. Ja. Och hur fungerar det för upprätthålla? Jo, det fungerar på det sättet att det är för jobbigt ord för folk. Man kan inte ta reda på det och sätta sig in i det. Så därför det är lättare att bara, men jag tror på det bara. Jag har förtroende för det. Och dessutom, fan, jag har ju pengar i fickan. Ja. Det fungerar ju. Ända tills det inte gör det längre. Ja, men precis alltså. Och då blir det tjurigt. Ja. Mm. Och svenskan går ju ut där ganska stort med det här med Spotify. Mm. Igår. Det är tvättmaskin. Mm. Det undrar ju vän av ordning. Hur gick det till egentligen det här med när Pontus Lindvall etablerade Betsson på Malta? Vilka fanns med i bakgrunden då? Kan det vara så att det är samma aktör som finns bakom på Spotify? Tror det. Kan man i så fall säga att de här verksamheterna har ju uppenbara problem då ur det här penningtvättsperspektivet, rent moraliskt sett, alltså uppenbarligen. Mm. Kan det vara så att den här parten som verkar vara gemensam där har någonting med sakerna att göra? Den parten har ju för övrigt en egen bank som heter SE-banken. SCB, ja. Mm. Ja. Strukturerad ekonomisk brottslighet. Ja. Framför. De åkte väl fast för penningtvätt de också? Ja, lite grann. Det var några spänn, jag vet inte, men det var inte så mycket ord. Ja, precis. Verkar inte det? Det var liksom ett genomgående tema det där på något vis. Det verkar vara en röd tråd. Det verkar vara det i alla fall. Mm. Absolut. Ja. Och det är inget konstigt i och för sig det här landet, för det vet ju faktiskt alla att här är det inte mycket annat än att rulla tråd. Men den verkar ju och nu, sträcka nu, runt. Nu ger den Wallenberg-präglade RAM då upp helt enkelt och kastar in handduken efter flera år av svag prestation och utflöden. Ja.
gosse det är för då. Ja. Verkar konstigt. Ja, det är ju tråkig historia. Ja. De ser ju... Inte så glada ut heller. Inte så glada ut. Ja, de ser fan inte så pålitliga ut heller. Väldigt svenska ut tycker jag. Ja. Men de kanske är trevliga, jag känner dem inte. Och gängkriminella avslöjar att tvätta pengar på Spotify. Ja. Tänk vad konstigt. Men ligger inte Spotify, ligger inte det på Nasdaq? Det gör ju det. Mm. Borde inte, är inte det en tillsynsskyldighet som Nasdaq har då? Det kan man tycka. Enligt lagar och regler så är det, ja. För jag är rätt säker på en sak alltså i det här. Att det är så att det har tvättats pengar och finns dollarvaluta inblandat. Och finns det några till inblandade också? Numera? Ja. Jag är helt säker på att Jakob Wallenberg stod på Kina-teaterns scen och sa både det ena och det andra vad det gäller USAs roll här i världen och dollarhandel. Och... Han gjorde ju det. Han gjorde fan det. Snackade han bara skit? Ja, men det ligger ändå... Ett visst mått av sanning i det. Ja, det är väl så. Men, ja. Absolut. Alltså kan det vara så alltså. Jag vet inte om han har ju sagt tidigare att han upplevt dagar som har varit de tristaste i hans yrkesliv, men jag undrar om det där då på Kina-teatern. Det var ganska tråkigt också. Ja, det var nog inte jättefest på kvällen. Nej. Men jag inte vet jag, han kanske har gjort en deal på 80-talet någon gång så. Who knows? Vi får se. Ja. Och Galaxyn som är i Skåne då övar på att lasta Urfen. Det är ju lite speciellt. Ja, det var därför han kom hit. Men problemet med Urfen i sig då, det är att den måste så att säga ha en båt med en kran då. Eller tänkte de luftlandsätta den där till sjöss då? Fan, ja, man undrar. Jag tänker de bara åka och bara droppa skiten i vattnet. Ja, det tror jag inte är aktuellt. Då. Nej, det tror faktiskt inte jag heller. Inte ens från låg höjd. Tror jag inte på. Men, kanske har de. Kanske kan det där planet hovra. Och de har nej, den kan faktiskt inte det. Det är inte alla plan som kan hovra. Sådär. Oh, Yellow Submarine. Tyckte Ronny Gustafsson. Ja, oh, det kan man nog fan säga i den här tiden. Det kan man göra. Och affärerna kring det här med Urfen. Med Belos. Det här med Nord Stream 2. Och så vidare. Det är något mycket märkligt med det där. Ja. Undrar om det har bäring på den djupa staten. Vad skulle det annars ha bäring på? Det kan man fan fråga sig. Alltså. Finns det ens något annat det kan ha bäring på? Nej. Så sägs det ju att Biden connected Ukrainian oligarch Igor Kolomoisky detained on suspicion of fraud and money laundering. Och jag vet inte, jag... gjorde så här att jag gick till bloggen och så slog jag då Kolomoisky i sökrutan där och fick jag upp 4 sidor med artiklar på, som är avhandlare. Den nazistjuden. Ja. Eller om han är jude, nazist. Jag vet, jag har svårt med dem där. Ja. Men något är det. Något är det i alla fall. Något är det alltså. Konstigt. Kan man säga. Det är hyfsat märkligt. Ja. Och ja, Ukraina eller Zelensky säger till västvärlden att ni ska hålla käften alltså. Ja, den är ju fin. Den är ju fin. Och samtidigt säger faktiskt Putin här nu att West is using Zelensky's Jewish heritage to distract from Nazism in Ukraine. Ja. Det kom på Russia Today idag. Men kan inte, om Kolomoisky som dessutom är Zelenskys gamla chef för judnazist, då kan väl Zelensky också vara judnazist? Eller om man är nazistjude kanske. Fan, det är svårt det. Det där vet inte jag heller vilket det blir. Alltså. Men om du kallar honom för judnazister så kan jag kalla honom för nazistjude. När en jude är nazist, är det en judnazist eller är det en nazistjude?
För det var ju, vi snackade om om en jude är nazist så måste han vara judenazist, för han är jude först i så fall. Hur vet du det? Därför du sa det, om en jude är nazist. Då var han men jude. Var han jude innan han blev nazist då? Han kanske var nazist när han föddes redan. Hur vet han, man det liksom? Ja, nej, alltså, jag vet. Ja, det är ett mysterium alltså. Ja, det är lite konstigt. Det. Men jag var därför vi var inne på den här chaufförlivvakten där som var ihop med Geli Rauber. Nederslagen, ja. Emil Morris, ja. Ja. Men vad han då? Han varit hedersarier, det är något annat då? Då är man inte nazist, eller hur är det då? Men det kan man nog vara, men jag tror inte man kan vara jude längre då. Jag vet, fan, det är oklart alltså. Det är. Men kan man vara jude om man är hedersarier då? Ja, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Om du har det, kan du bli hedersjude då? Det vet jag inte om det finns hedersjude. Det kanske finns yber... Nej, det vet jag inte. Yberheders eller vad? Ja, nej, det där är konstigt. Nej, vi får nog, alltså. Ja, vi får fundera vidare på det där och se om det kommer fram. Faktiskt något. Alltså, jättekonstigt är det. Oerhört märkligt är det. Ja. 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 Och nynazisterna förklarar stöd för Biden i USA där. Ja, det var fint. Och inte nog med det, han som är helgaddad, det är hela ansiktet där som står i bakgrunden. Han har ju varit borta i Ukraina och slagit. Det finns ju bilder på han i full Ukrains uniform. Ja. Men det var väl roligt för Biden att amerikanska nazister stödde honom. Det var väl toppen. Ja. De stödde ju inte Trump i alla fall, så var ju det utklarat. Och jag vet inte, de kanske judar de här nazisterna också. Svårt att säga. Men hur fan, jag vet inte heller. Det? Nej, alltså det där är jättekonstigt. Mm. Att han är nazist i fram, det förstår man, för han har ett jättestort hakkors runt halsen. Så det. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Det är helt otroligt konstigt. Hör. Faktiskt. Det är så jävla hjärndött. Så fan, ja, faktiskt, det tycker jag är... Man har fan större utbyte av att gå ut och prata med granar ute i skogen. Biden har i alla fall satt ihop ett impeachment war room där. Men det är väl därför McCarthy vill undersöka möjligheterna till ett åtal. Inte gå till åtal direkt, för han vet att det kanske ingen bra idé att hålla på så. Liksom. Det kan man väl säga. Mm. Ja, det är... Ja. Som sagt, vår amerikansk optik för amerikaner. Ja, det är ju så alltså. Mm. Och det kan man väl säga har varit lite av ett dilemma under hela resans gång, det här med att takta då, va? Ja. Att vi måste hålla en rytm och amerikanerna håller en annan då i olika frågor. Så här. Det är liksom inte alltid helt givet hur man ska... Nej, det blir ju lätt så när man börjar från lite olika ändar. Mm. Ja. Men jag tycker ändå det är... Det är inte så, men det... Ja, det ibland blir det vissa pedagogiska... Så jag... Ja. Motstridigheter. Ja, lite grann sådär. Alltså. Ja, det är visst. Faktiskt. Ja... Anderssonskans patriotism då. Är det en fest till nationen eller till landet, tro? Ja, det var, jag vet inte, det där tyckte jag gick lite, det var jag som skrev det. Och det var inte många som såg, alltså jag siktar ju mer på ordkunskap här, va? Nation och land. Och, ja, men det var, det greppade, det fäste inte där liksom. Nej, det tog inte riktigt så bra som jag hoppas på. Men det är som är så jävla liksom... Det här med att nation, det betyder liksom stam alltså. Ja, men som en indianstam alltså. Varför går Anderssonskans ut här nu och bara pratar om patriotism och vara patriot? Och här och... Kan det vara... Man patriot? Nationalist är han ju i alla fall. Det är han patriot också. Vad betyder ordet? Det är det här. Patria, nation är ett blodsbegrepp, som sagt. Ja, landet är landet. Landet ligger där det, lander, där det ligger oavsett vad det kallas. Det är precis som havet.
Ja, vårt land ligger där det ligger. Mm. Vad ska du vara lojal mot? Och land kan befolkas. Mm. Kan det. Och landet skiter i vilket. Ja. Det är där det är. Man ligger där det ligger. Mm. Det är blod eller jord brukar man säga. Blod eller jord. I filosofiska sammanhang. Någonting måste verka ledande för att definiera. Lojalitet. Ja, det här. Mm. Var någonstans ska du lägga din lojalitet? Ryssland har en idé om att det är ytan som är det mest bestående över tid. Landytan. Mm. Mm. Lite svårt att argumentera. Nationalstat, det föredrar ingenting. Det försöker väva ihop saker istället som kanske inte borde vävas ihop. Absolut. 1648 kulminerade den idén och blommade ut fullkomligt. Och sen blev de snabbt med centralbank. Mm-hmm, det blev då. Mm. Ja, jag hållde. Fanns en tanke, tror du, bakom det? Ja, det gör jag faktiskt. Mm, jag kan inte heller värma för det, så jag... Mm. Men jag är ju konspiratoriskt lagd liksom, så det... Ja, det har jag aldrig blivit känd för att vara. Men sen är vi, och det blev också, alltså folk vill gärna ha sina länder och nationer, och de är emot globalisterna, för globalisterna de försöker ta bort dem. Men vänta nu lite, vilka var det som införde idén med nationalstater och länder? Ja, de försöker ta bort dem nu, för nu har det spelat ut sin roll för söndra och härska. Och verkligheten är som så att världen är global. Det är en global enhet. That's it. Allt annat imaginära påhitt. Med det sagt, så jag säger inte att vi inte ska ha sånt. Det är väldigt, av rent praktiska skäl så är det bra att ha olika, att vi kallar geografiska områden för olika namn så vi vet vad vi pratar om. Mm. Men det är inte det som är grejen. Grejen är att den här indelningen, de används ju för att söndra. Mm. Ja. Liksom, åh, nu blir Sverige mot Norge. Så, nej, sluta upp med det där för fan. Ja. Det är ingen fel att vara svensk eller norsk. Det är inte det som är kymret. Kymret är ju just det att det används för att söndra. Mm. Det är där kymret ligger. Och det jag gillar med, alltså, det är som, nu ska vi se. Man skriver så här, inte hon. När patriot innebär hela planeten mer än imaginärt indelade territorium för människor i gemen. Mm. Så blir det inte lättare att använda indelningen för att kunna härska genom söndring. Det är det som är så bra med ordet patriot. Va? Patriot det är hela planeten, men du kan vara lokalpatriot också. Det är där utesluter inte att du är helt ett patriot också. Orden som sagt, va? Det är hur vi ser på saker och ting. Vad är det här med nationalstater, länder, vad är det för skillnad? Västfaliska freden, nationalstat, nation, kolla upp orden, var kommer de ifrån? Jag menar, det är liksom Stockholmsbyråkratin, Oxenstierna, nationalstaten, västfaliska freden, centralbanker, det är inte sådär jättesvårt att få ihop det här till djupa statens lilla liksom... Stormaktstiden. Mm. Och så vidare alltså. Och så vidare, ja. Mm. Och det kan ju vara på så vis att de som bekämpar de här gamla kolonialväldesstrukturerna faktiskt har förstått det där. Skulle kunna vara så. Ja, faktiskt. Skulle kunna vara så att de begriper lite grann om det här med ord och dess påverkan på våra tankar och beteende. Ja. Inte helt omöjligt. Nej. Faktiskt. Ja, Conny. Ja, Carl. Ja, vi sitter där vi sitter helt enkelt. Det gör vi. Och nu har både Pinky nu. Du har röksugen. Ja, det är bra. Grattis. Tack. Ja. Kära tittare. Ett hjärtligt tack från oss. Absolut. Till er alla. Och nu kommer det att handla mycket om det här med ordklyverier. Faktiskt. Det blir en del saker. Tänka efter. Mm. Och det här med verklighet och sanning och så vidare. Och sen det här fullkomligt sjukligt naiva. Att
språkvården har inte använts i någon nämnvärd mening för att kontrollera den socialpsykologiska. Mer grundläggande än språket för en nation eller ett land eller vilket ord du vill använda för en befolkning. Ja, men vad är det som är mer grundläggande än språket? Nej, men de har inte använt det till sin egen. Varför kanslisvenska och varför riktig svenska? För att alla ska förstå varandra. Precis varandra lika hela tiden. Ja, precis exakt. Yes. Eller så var det tvärtom. Alltså. Och du tänker så, Udda. Det är ju det här alltså. Det kan jag inte tänka. Men man måste för fan förstå att det här har någon gjort grundligt alltså. Det är inte lilluret vi är utsatta för alltså. Så är det. Och som sagt, de primära drifterna var inte det sista de siktade på. Nej. Språket och de primitiva drifterna. Mm. Och med primitiva, jag menar inte dåligt, men det är absolut inte. Jag tror att det var väl så att Carl Gerhard uttryckte som det där med så var det med det lilla helgonet, va? Och det handlar väl om någon som visste vad de var, primitiva känslorna hörde hemma. Ja, just precis. Ja. Han ville själv bestämma vad de primitiva känslorna hör hemma. Här Tingsten gällde det. Herbert Tingsten då, redaktören. Yeah. Yeah. Ja. Men varför skriva en sån sak än som inte alls fanns? De här aspekterna finns inte. Det är bara rena fantasier som vi sitter och äter. Det är bara för att alltså folk som håller på så som vi gör och kollerar så, det är bara för att göra oss märkvärdiga. Ja, faktiskt. Mm. Ingenting annat. Det är så. Ja. Ja, eller också är det inte så. Mm. Ja, det får var och en avgöra efter förstånd helt enkelt. Ja, men så är det väl. Ja, så är det absolut. Ja, och med det så tackar vi för oss idag och sen så hörs vi senast på fredag. Men det känns som att nu går det lite väl sakta, så där gör inte det. Vi får se. Alltså. Vi får fan se. Alltså. Det är ju så. Vi tar ett trä. Sådär. Det gör vi. Eller så här kanske jag menar då. Ja. Så. Ja, kära vänner. En riktigt trevlig piglördag till er. Och så hörs vi senast på fredag. Hej. Absolut. Ciao.